Hej och välkommen till en ny video. Det är så att jag har tagit lite av en paus från YouTube men är nu tillbaka och då har det ju samlats upp en hel del kuber. Så jag tänkte att vi börjar med i den här videon att ta en titt på 10 olika Shiji-produkter som vi då har släppt på Kubos under den senaste tiden. Så, jag tänkte börja med de här 5 kuberna. Det här är Shiji Magnetic Series, eller förkortat till MS. Och det här är då en serie budgetkuber från Shiji som ändå ska vara hyfsat bra och dessutom magnetiska. Så de är faktiskt väldigt billiga för att vara magnetiska. De går på ungefär 70-100 spänn beroende på storlek och så. Så det är toppen. Men frågan är de bra? Så vi börjar med att ta en titt på den här 2x2 kuben. Ser fin ut, inga konstigheter. Okej, den här kuben är absolut toppen. Den är snabb, inte så här okontrollerbar. Skärhörn hyfsat bra, inte lika bra som de här bästa kuberna. Men algoritmer flyter på jättebra. Jag är ju inte superduktig på 2x2, men jag skulle i princip kunna tävla med den här kuben. Jag använder inte så här supermycket corner cutting i mina lösningar, så ja, jag är helt nöjd med den här, absolut värt pengarna. Då går vi vidare till 3x3 kuben. Och ja, ser inte ut att vara några konstigheter. Snabb. Det känns lite underligt på något sätt. Jag vet inte riktigt varför. Vi kollar om den kan skära här. Inte 45 grader. Lite mindre än 45 går. Nu gick 45. Det var underligt. Det gick inte nyss. Det känns lite konstigt. Det är ganska mycket motstånd där. Så om du vill få ingen motstånd så klarar den bara väldigt lite. Alltså även här när vi bara kör linje till linje sådär. Så får man ta i lite för att det ska gå. Så det är lite underlig känsla. Ofta på kuber så när den väl klarar av det så brukar det gå lätt. Det brukar inte vara så att du får ta i för att det ska funka. Så det kanske är det som gör att den känns lite underlig. Corner twist kan den inte göra. Jag tror att den kan vara lite tight den här. Men magnetstyrkan känns faktiskt väldigt bra och ja, när jag väl gör algoritmer på den så funkar det ändå hyfsat. 4x4. Hör ni det här? Det låter ganska mycket, det är nästan som att magneter rör på sig. Den har starkare magnetkänsla på de inre lagren än de yttre. Vilket är lite speciellt, ofta brukar det vara annorlunda. När vi gjorde egna magnetiserade kuber på Kubos så hade vi lite svagare på inner än vad vi hade på ytter. Vi provar att skära här. Ungefär linje till linje så där. Reverse. Inte särskilt mycket alls. Nästan ingenting. Så, när jag sitter och vrider på kuben så känns det faktiskt bra. Den har inte superbra corner cutting, men magneterna tycker jag ändå, de hjälper. Underligt ljud att det låter så där när man vrider. Vad ska vi säga om den här kuben? Jag föredrar nog den mer än 3x3 kuben. Så, jag har vridit på den här lite till. Och ja, det är lite synd att magneterna är så pass starka på de inre lagren tycker jag. Men annars har den en ganska bra kub. Jag låser inte upp den särskilt mycket, vilket är toppen. Om vi jämför den med andra
4x4 budgetkuber som till exempel Cyclone Boys G4, så är den här mycket bättre. Så om du vill skaffa en budget 4x4, kanske din första 4x4 speedkub, så funkar det här bra, men jag skulle inte vilja säga att det här är någon liksom superkub som jag är jätteimponerad över. Den här är väldigt snabb. Känns mycket lösare än 4x4-kuben. Här känns det inte som att magneterna på de inre lagren är mycket starkare. Så den känns mer välbalanserad. Jag har glömt bort hur man gör den där algoritmen tydligen. Okej, den känns lite löst. Jag kanske skulle vilja dra åt den. Men ändå känns den hyfsat bra. Jag fick inga liksom stora tydliga låsningar eller så. Så ja, ganska bra kub. Magneterna i den här tycker jag känns bra. Jag gillar verkligen magnetiska kuber. Och det är kul att det finns magnetiska budgetkuber nu. Så vill du prova på en magnetisk 5x5, så absolut kan det här vara ett bra val. Vi provar att skära här. Helt okej. Klarar inte det där. Men det verkar inte som att den kommer poppa. Även fast den är ganska lös så håller den ihop. Jag tar det ganska hårt här. Så ja. Nog kan den här funka bra till en nybörjare. Har du redan en bra 5x5-kub, så behöver du inte riktigt köpa den här. Den är inte grym. Och till sist, Pyraminxen. Wow. Okej, jag kan ju säga att jag är ingen pyraminxlösare alls. Jag brukar tävla i det, men jag brukar aldrig träna på det hemma. Det är mer en sån här kul grej jag brukar göra på kubtävlingar. Men vi kan prova att göra en lösning. Jag kan i alla fall säga att jag gillar verkligen hur den här känns. Den här känns som att den har liksom hög kvalitet. Bra magnetisk känsla. Topparna klickar fast ganska hårt. Det brukar kunna vara ett problem på pyraminxar att de inte liksom, de vill inte gå till korrekt position. Så topparna känns toppen här. Det här är faktiskt en kub som jag har provat för väldigt, väldigt länge sedan. Av någon anledning så fick jag några MS-kuber av Shiji ungefär ett halvår eller längre innan de släpptes, vilket var underligt. Så jag tror faktiskt jag har tävlat med en sån här pyraminx en gång. Så ja, ska vi se hur den skär hörn. Jag vet knappt hur man gör det på en pyraminx. Ja, jag kan inte säga att jag vet vad som är bra på en pyraminx, men jag tycker faktiskt om den här väldigt mycket när jag använder den. Jag tycker att Moi Magnetic pyraminx för mig, som inte är jättesnabb på pyraminx, är lite för lös för mig, lite för snabb helt enkelt. Den här känner jag att jag får bättre kontroll över. Så ja, är du en nybörjare på pyraminx precis som mig, så tror jag det här blir toppen. Jag tycker om den rätt så mycket. Jag hade lätt kunnat tävla med den här. Den känns stabil, ändå snabb, pålitlig. Varför inte? Bra toppar. Så, som helhet så tycker jag det här är en ganska bra serie kuber. För priset är de ju toppen. 2x2an och Pyraminxen är de två som jag tycker är bäst av de här. De här två känns ganska bra, absolut helt okej alternativ för dig som vill börja på att lösa 4x4 och 5x5 snabbare. 3x3-kuben är jag inte så imponerad av. Det finns jättemånga bra alternativ för budget 3x3-kuber och jag tycker inte att den här stack ut som en bra budget 3x3. Så jag kanske hade velat lägga lite mer pengar och köpt en Shiji Vuvei M istället. Så får du en bättre deal och jag tror du kommer ha roligare. Okej, då går vi vidare till nästa grej. Det här är då Shiji Infinity Cube. Och det här är ju inte något nytt egentligen. Men det är första gången som vi tar in det här på Cubos. Så det ska bli lite intressant. Och ja, vad är då det här? Jo, det är en fidget-pryl. Så egentligen, ja, namnet säger vad det är. Det är en kub som går i oändlighet. Så man ska bara sitta och
vad ska man kalla det här, flippa på de här kuberna. Och den rör sig i ett mönster så här. Och det finns ju de som är riktigt snabba på det här. Det är inte jag, jag har inte lekt så mycket med en sån här. Jag vet att man kan göra det med en hand också. Det finns säkert några av er som tittar här som är experter och tycker att jag är pinsamt dålig på det här. Men ja, vad ska vi säga om den då? Den är ganska lös, så lite sladdrig så här. Men jag tror faktiskt det är med flit att det finns lite mellanrum och så här, så att du ska kunna vrida på den snabbt. Så någon typ av, ja, corner cutting egentligen. Den finns i tre färger. Så brunguldig, grön och blå. Vi kan ta och prova den här också. Ska vi se. Ja, den känns ju likadant. Det är förstås samma produkt fast i en annan färg då. Och ja, jag tycker den här är lite tillfredsställande att hålla på med. Men jag gillar ju såna här typer av fidget-prylar som fidget spinners och fidget cubes. Jag hade nog föredragit den här över en fidget cube. Det här är någonting som liksom man ändå kan sitta och bli bättre på och bli snabbare. Och det kan man ju inte riktigt med en stressboll eller en fidget cube. Så det var Infinity Cubes. Då går vi vidare till Shiji Master Pyraminx. Så en Master Pyraminx är då en Pyraminx fast med ett extra lager. Man kan väl kalla det en 4x4 Pyraminx. Och vi provar vidare på det här. Det här är inte någon ny uppfinning eller så, men det är bara Shiji's version av den. Jag har ju tidigare på den här kanalen visat Sheng Xiao Master Pyraminx. Och ja, den kuben är faktiskt lättvriden och bra. Jag hade inte så mycket klagomål på den. Förutom att den inte hade någon sån här låsningsmekanism som pyraminxar brukar ha. Men det har den här. Så man märker det tydligt när man vrider klart ett lager, så sätts den på plats. De här känns toppen. Vi provar de här lite större dragen. Okej, här har vi något som är lite intressant. De här är så tröga så de låser fast sig ganska hårt. Så när jag försöker vrida på det här, som vi ser, så vrids det här före det här. Så när jag greppar så och vrider så blir det så där, vilket gör att det känns lite konstigt. Så de här skulle jag behöva inte låsa fast sig lika hårt, så hade den nog blivit bekvämare att använda. Ja, som ni ser så vrider jag hela tiden på de inre när jag försöker vrida de yttre. Så där, då har vi gjort ett litet mönster där. Topparna känns bra, jag gillar att de klickar fast på plats. Som sagt, de här känns också superbra. Det här känns som att det låser fast sig lite väl hårt. Så jag skulle inte vilja säga att det här är en optimal Master Pyraminx. Hur är den jämfört med Sheng Xiao's? Ja, jag tror vissa hade föredragit den här ändå bara för att den låser fast sig på plats. Men jag tror att Sheng Xiao's är lite mer lättvriden. Ingen av dem är optimal som sagt. Ska vi prova lite corner cutting? Den kan corner cutta. Så det är bra. Ja, en annan fördel med den här är förstås att den finns i stickless. Sheng Xiao's version fanns inte i stickless. Vidare till ett faktiskt helt nytt pussel från Shiji. Det här är Shiji Duo Mo Cube och det ser då ut som en 2x2 Pyraminx, fast inuti har vi något som liknar en Master Morphix. Och den här har jag provat, den är lite kul att hålla på med. Och man vrider på den så här, ser väldigt unikt ut. Så man vrider här och så vrids liksom hela det här inre lagret med den. Och ja, till en början så var jag faktiskt jätteförvirrad över den här. Och tänkte, hur ska man kunna lösa den här? Jag fick krångla med den ett bra tag tills jag fick till den. Men när jag hade hållit på med den en liten stund så märkte jag att det är ändå hyfsat likt en Pyraminx. Så om du kan lösa Pyraminx så bör du kunna få till den här. Det finns, ja, lite andra saker du kan ha nytta av. Har du hållit på med en Master Pyraminx också så kommer den här inte vara några problem med det för dig. Men det här är helt enkelt ett Pyraminx-liknande pussel. Jag vill inte avslöja för mycket för det tycker jag är lite synd. Det är kul att få prova den här själv. Men själva vridkvaliteten tycker jag är toppen.
Kan den skära här? Ska vi se hur man gör. Det kan den så där. Den klickar till hårt på plats. Men inte så hårt att den är trög eller så. Man kan också absolut använda den här för lösningar på tid. Så den är toppen. Ganska kul. Den kan jag rekommendera. Till sist så har vi två olika nyckelringar från Shiji. Och ja, vi har ju sett nyckelringar i 3x3-version. Det är ganska vanligt. Det finns av lite olika märken. Men det här är första gången jag ser en såklart Ivy Cube som är Shijis egna uppfinning. Men sen här också dessutom Pyraminx. Så det är kul. Vi ska se hur de här presterar. Okej, vi börjar med Ivy Cuben. Den är hyfsat stor i storleken. Så det gör ju att den blir lättare att lösa. Men kanske lite stor i fickan. Något jag ser här på en gång är att nyckelringen är smart. För den har en sån här krok där man kan koppla på den på något lätt. Men också en krok här, vilket betyder att vi kan koppla loss den. Så jag tänker att vi gör det på en gång. För då blir den lättare att hantera. Det går förstås superlätt att sätta tillbaka den. Och sätta fast den på en ryggsäck. Eller ja, till sina nycklar. Eller vad man nu vill. Om man skulle vilja göra det. Så det här är ju då en helt vanlig Ivy Cube. Jag har nog gjort video på den tidigare. Det är jag rätt säker på. Ska vi se om jag kan komma ihåg hur man löser den. Det här är ett ganska lätt pussel, eller faktiskt väldigt lätt pussel för mig då. Men är du nybörjare så kanske den är lite klurig då. Den här funkar ju fint, jag har inga klagomål, den går hyfsat lätt att vrida på. Kul grej att ha på till exempel bussen, funkar alldeles utmärkt som en nyckelring. Så ja, den här ser ut att ha klistermärken men det har den inte. Det här är stickless fast med vit plast på insidan då. Här har vi då en som tydligt är stickless. Här kan vi se att det sitter en liten krok eller en ring ut från toppen. Så vi krokar loss den här. Ska se. Så. Och så har vi själva pyramixen. Och ja, den här är faktiskt jättesöt. Jag gillar den här. Den är lite mindre. Den här har inte en sån här låsningsmekanism som pyramixar brukar ha, utan den här rör sig fritt. Det kanske var svårt att få till på en sån liten kub. Kolla, det här var ju underligt. Det översta lagret är kvar medan jag snurrar på det som är under. Det är faktiskt inte jättebra. Då hade den kanske inte varit giltig på kubtävling. Så topparna här känns inte toppen. Bra ordval där. Den här funkar ändå fint. Det är inte, alltså det är ingen speedcube. Jag hade inte velat tävla med den eller så. Men den gör sitt jobb. Jag gillar verkligen hur den här ser ut. Den här ringen som sitter på här. Den går att snurra runt. Vilket är bra för då om vi har nyckelringen på den. Så ja, kommer den att kunna röra sig fritt. Superbra att man kan plocka loss dem så här om man skulle vilja göra det. Annars så kan du fästa den på något. Och det var allt för den här videon. Om det är så att du blev intresserad av någon av de här kuberna så finns länkar såklart i videobeskrivningen nedan. Precis som vanligt. Och ja, det är kul att vara tillbaka på YouTube igen. Och har du några idéer eller några önskemål på videor som ni skulle vilja se så skriv gärna en kommentar nedan. Så ska jag försöka lägga ut lite oftare. Så tack för mig. Tyckte du om videon så får du gärna gilla den och prenumerera för fler framtida videor. Så ses vi nästa gång. Hej!